så där på slutet. Ja, nu hoppas jag att ni allihopa är lite mer säkra och mår bättre än innan samtalet och känner att vi har ett fungerande system som alla verkar ha full koll på. Och för er som tycker att direktdemokrati och knapptryckande folkets röst är en grej som kan haverera, ja, det kan det nog göra faktiskt, det kan det nog göra i början, kan det nog göra. Folk är omedvetna om att de är rätt kloka längst in, de har ju blivit ifråntagna den här känslan av att hej, jag författar, vad fan jag vill tillvara, va? Kom igen, den känslan är fråntagen de flesta faktiskt. Men jag kan säga så här, genierna sitter inte på insidan av riksdagshuset eller Rosenbad. Det är inte där genierna sitter. Genierna sitter här utanför. Jo, för vem är geni egentligen? Vem är det som är expert på vad du tycker? Vem är experten? Är det du som är experten på vad du tycker? Eller är det Mats Elger som du inte har någon aning om vem det är och han har aldrig talat om dig heller? Är han expert på vad du tycker? Finns det någon i regeringen och riksdagen som är expert på vad du tycker? Nej, det är en allvarlig fråga. Är du expert på vad du tycker? Tänk efter nu, är du det? Är du expert på det du tycker? Jag är expert på vad jag tycker. Oj, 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 jag vet precis vad jag tycker. Och jag kan ändra mig också till imorgon om det är så att jag märker att det är konstigt. Jag har ingen image att hålla i. Jag har inget avtal att hålla i. Jag har ingen partitillhörighet att hålla i. Jag kan ändra mig till imorgon. I alla frågor. Kan en riksdagskvinna, man, ändra sig? Kan hon det? Löntagarfonder är ett jävla skit, men jag har baxat dem ända hit. Välkänd sägning. Välkänd skrivning. Tack Expressen för att ni fotade. Jag får med att det var ni. Det var inte Aftonbladet, tror jag. Nej, det var Expressen. Det måste vara Expressen. Eftersom det var en sosse som sa det. Då är det inte Aftonbladet eftersom det är deras propaganda. Blad. Det var det förut. Nu ägs aktiebolaget. Nu ägs Aftonbladet av amerikanska storbanker. Sossarna har bara, tror jag, 9% kvar av tidningen. Och de får bara egentligen skriva ledare. Fundera på den. Att sossarna har en tidning som de har sålt till amerikanska storbanker. Och själva får de bara skriva ledarna. De vill alltså forma Sverige i en tidning som är superblå. Egentligen. Eller är det så att de blåa inte är blå? De kanske är röda. You never know. Du vet ju inte idag egentligen vem som är vem. Så för mig är svaret ganska enkelt. Den 11 september så måste du rösta på dig själv. Sluta att rösta på det här systemet för det fungerar inte. Lägg inte din röst på det minst dåliga. Det minst dåliga har också varit på möte med de andra pojkarna. De som bygger berg. Förstår du? Alla är inbjudna dit. En mer tydlig korruption får du leta efter. Hittar du den så ring gärna. Maila mig. Gör som de andra, maila mig. Använd ordet korruption at knapptryckarna.se så kommer det fram. Jag lovar. Hur som helst så, ja, jag vet inte om man ska skratta eller gråta riktigt. Jag är inte riktigt helt säker på att jag står där. Det kan vara så att jag känner att man ska gråta. Men samtidigt vill jag ju faktiskt skratta, för vi har kommit igång nu med knapptryckarna folkets röst så hårt. Vi är så många idag och det väller in nya medlemmar. Då säger jag så här, håll hoppet uppe, för det här kommer ju inte sluta. Även om de fuskar bort oss den 11 september. Det är mycket möjligt att de gör det, vem vet. Men vi är inte svagare för det. Den 12 september, då går vi på ännu hårdare än vi någonsin har gjort. Vi vill bara upplysa folk om att folk tycker en sak. Och riksdag och regering gör något annat. Och att det är egennytta som driver Rosenbad. 100% egennytta. Rosenbad är bara som en trampolin i en bassäng. Rosenbad är stället du hoppar på trampolinen. Och sen svingar du rakt ut i finansmarknaden. Fråga Göran Persson. Fråga Reinfeldt. Fråga alla. När de slutar att vara ministrar
så väntar en helt annat gäng med öppna armar. Och det ska bort. Tack för mig idag. Har du tröttnat att höra på löften som sen sviks så fort valet är klart? Detta ständiga tal om förändring medan frihet försvinner var dag. Vi är många nu som ser en enda väg kvar. Vi är fredigare och hem och kom aldrig tillbaks. Nu tar vi makten som vi har. Vi är fria om vi själva vill. Så kom med oss, stå inte kvar. Som sätter bli. Och det är någon. Det är vi. Denna fars, denna usla teater av regering och opposition spela med för att bli kandidater till den överstatliga maktens union. Vi är många som genomskådar till plan. Ni förråder i folk, skor er själva, det står allt mer klart. Nu tar vi makten som vi har. Vi är fria om vi själva vill. Så kom med oss, stå inte kvar. Stå inte kvar.